Hej, jag heter Dottie Karlsson och i denna film kommer vi att presentera vad ART är och hur vi på korttidshemmet Groden i Lidköping använder den. Vi kommer att prata om vad ART egentligen är och vad syftet är med ART. Vi kommer att berätta vad vi gör när vi träffas för att träna ART, vilka verktyg vi använder, hur ofta och hur länge vi träffas. Och vi kommer också att presentera våra instruktörer. Vi börjar med att förklara vad ART är. ART är en metod som används för att träna sociala färdigheter, lära sig kontrollera känslor och träna moral, det vill säga lära sig vad som är rätt och fel. Ett exempel på sociala färdigheter är att kunna läsa vad andra människor känner eller tänker, alltså att från kroppsspråk och ansiktsuttryck kunna se hur den personen känner. Till exempel läraren på bilden ser arg ut, medan flickan eller eleven ser glad ut. Att visa känslor är också en social färdighet. Till exempel hur ser ditt kroppsspråk och ansiktsuttryck ut när du känner dig arg eller glad. För vissa människor är det lätt att förstå andra känslor och eller att visa sina känslor, medan det är svårt för andra. Det finns många sociala färdigheter. Det kan till exempel handla om hur man är en bra kompis, hur man skaffar kompisar, hur man säger nej på ett bra sätt, att lyssna, att prata framför människor, att ge en presentation till exempel, att få beröm, att kontrollera sin ilska, att prata kortfattat, att hålla ett samtal, att presentera andra, att undvika bråk och så vidare. Metoden ART tränar 50 sociala färdigheter. De är indelade i 6 olika grupper som symboliseras av olika sociala förmågor. Den första gruppen är grundläggande sociala färdigheter som till exempel att lyssna, starta ett samtal och så vidare. Vi börjar arbeta med enklare sociala förmågor och efterhand blir de svårare. Sociala färdigheter handlar om att presentera, att hantera och ursäkta relationer mellan sig själv och andra. Detta är en konst, precis som att måla en tavla eller att göra en skulptur. En konst kan man utveckla genom träning och bli bättre på. Vet du vad ordet konst är på engelska? Jo, det kallas art. På samma sätt som man tränar på konsten för att bli bättre, så tränar vi på ART för att bli bättre i våra relationer och interaktioner med andra. Det är därför vi har ART på Groden, för att vi ska bli bättre på de sociala färdigheterna. För att lättare skaffa vänner. För att bli omtyckt och acceptera av andra. För att behålla de vänner man skaffar. För att lära sig hur man gör i olika sociala situationer och träna på dem. Och sist, för att lära sig vad som är rätt och fel och varför. När vi träffas, vi tränar genom att spela olika spel och förklara olika färdigheter och prata kring dessa. Instruktörerna visar genom rollspel hur man gör i olika situationer, diskuterar svåra situationer och ger hemläxa för att träna den färdighet vi har diskuterat. Vi träffas en gång i veckan. Och lektionen håller på 20-30 minuter. Nu kommer vi diskutera lite kring våra pedagogiska verktyg med Linus och mig. Ja, ni har ju träffat Dottie. Hon har ju presenterat sig under tidigare delen av filmen. Men jag är också med på de här ART-lektionerna som vi har på Groden. Jag heter Linus och jag är beteendevetare. När vi har de här ART-lektionerna så har vi vissa verktyg som vi använder för att göra saker och ting lite tydligare. Att man tar abstrakta idéer och så ska man göra dem så tydliga som möjligt. Det blir lätt att förstå. Så vi har en hel del material. Så Dottie, du kan visa lite. Ja, precis. Vi har de som vi kallar röd och grön kort. Och det symboliserar när vi vill säga ja eller lätt eller ja, det jag håller med. Och det är som man vill säga nej, svårt, tråkigt, jag håller inte med. Så vi kan använda dem på båda sidor så man kan använda dem.
Vi har olika spel som med, till exempel om du skulle vara ett djur, vilket djur du skulle vilja vara med, och vi leker lite med sånt. Vi har sådana kort som det står ett ord på, och sen man bara med en person som tittar och sen försöker att visa vad ordet står, och den andra, de andra ska gissa vad det är. De brukar ju vara bra för att få lite diskussioner också. Ja, precis. Och sen vi pratar mycket om känslor. Så några material, vi använder olika verktyg. Mm. Vi använder dessa kort här som visar tydligt känslor. Och man ser, och man kan läsa uttryck, ansiktsuttryck eller hur det känns i kroppen. Och vi använder ritprat, mest du Linus. Ja precis, det är ju lite det jag gör. Men när du gör de här presentationerna så brukar jag ha lite ritprat. Men om vi pratar om känslor så kan det vara viktigt att gå igenom hur känns det i kroppen när man blir arg eller om man blir glad. Och är det så att det sitter här? Eller blir man svag i knäna när man blir arg? Eller hur det nu kan vara. Precis. Och vi också har sådana blad som det står steg för steg de olika färdigheterna, sociala färdigheterna, med både text och bilder. Och sen en del, för det kanske det är också lite abstrakt att förstå hur man gör praktiskt. Då använder vi modellering eller rollspel. Så vi visar hur det är att lyssna noga på vad du ska göra. Så vi visar praktiskt. Ja, och då är det lite sånt exempel att hej, jag heter Linus, och man visar hur länge man skakar hand, om man tittar i ögonen, sådana enkla grejer, och sen så börjar man sakta och sakta göra lite svårare och svårare av de här sociala färdigheterna. Och då, vi använder mycket sådana här saker som streckgubbar, att man ritar bara enkelt och så säger man hej, hej, och sen har man och vem hälsar man på och sådär, va? Så det är enkelt, lätt, inga avancerade teckningar eller något sånt där, utan det är så enkelt och lätt och som man kan göra snabbt. Det är en stor del i arten. Man, det ska vara lätt att förstå och sådär. Så därför har vi allt det här materialet. Ja, precis. Så är det. Jättebra. Mm. Vad vet ni? På Gruden kan man träna art på två sätt. Individuellt, en ungdom med en instruktör, eller i små grupper av 2-3 ungdomar och 2 instruktörer. Gruden har 5 instruktörer. Adelina, Kristoffer, Dotti, Linus och Nathalie. Så gör vi på Gruden. Om du vill veta mer kring art har vi en film där vi presenterar metoden art mer detaljerat och en film som visar vad vi gör när vi träffas. För att titta på dessa filmer, klicka på länkarna som du ser i din skärm. Tack för att du tittade på vår korta film. Har du frågor, kommentarer eller funderingar kring art och Gruden kan du kontakta oss genom våra e-postadresser. Hej då!